Välkomna allihopa till podden Jesus och politik. Podden som vill få dig att ta ditt demokratiska utrymme på större allvar. För det är också så här att vi kan inte förlita oss på det som har varit, utan vi behöver återerövra de liberala fri- och rättigheterna. Varje generation behöver engagera sig för att återerövra dem. Så jag vill uppmuntra dig som lyssnar på att fundera över vilka frågor är det som du känner att det brinner lite extra för. Och att verkligen engagera och reagera. Och ifall du till skillnad från mig inte är moderat for life, så och fundera lite grann så här, vad du egentligen ska rösta på, så vill jag uppmuntra dig till att gå in på sändarens valkompass. Och det kan du göra på sändaren.se. Och sen är det också så här att politikerna kommer inte fixa våra liv, utan vi har ett individuellt ansvar faktiskt. Livet är inte rättvist, utan livet är faktiskt vad vi själva väljer att göra det till. Och en viktig tumregel: rösta på ett parti som vill göra Sverige ett mysigare land på livet. Och nu så lämnar vi över till kvällens programledare, som är statsvetare, jämställdhetskonsult och policyrådgivare, Kristin Flostrand.